Nu ska det handla om kläder här i rockmässan. Och jag heter Ken, hejsan. Hejsan. Ja, rockkläder eller kläder till rockare, det är ni specialister på, förstår jag. Ja, det tycker vi, absolut. Men hur ska man klä sig som rockare då? Man ska klä sig det man trivs i, men såklart scenkläder underlättar ju och förmedlar ju, stöttar musiken. Scenkläderna idag jämfört med tidigare, hur har de förändrats? Det är idag det är mest slitet, tuffare, smutsigare och så. Men vad vi gör är att vi plockar lite från 80-talet som vi moderniserar till 2013. Till. Hur ser det ut på 80-talet då? Vad var det som är populärt då? 80-talet var ju mer spandex, kanske glamrockare och så här. Och det gör vi väl inte så mycket. Det är mycket skinn, nitar och idag. Ja, det, så det har skiftat lite grann? Ja, i stort sett. Men grunden finns där och den är nog viktig för att folk ska känna sig. Vi har lite modeller här så att säga. Här har vi en skinnjacka ser det ut som. Ja. Om du kan få beskriva den här jackan. Det är en svart kostymjacka i krokodil, fast det är ju lamm som det är tryckt krokodil. Som vi har sålt även till Joe LaBerge och Glenn Hughes från Deep Purple. Vad har vi? John Levine Europe. Så en jacka som finns väl representerad. Och just svart, det är som är liksom innan när det gäller rock. Ja, det är ju svart. I rock'n'roll är det ju bara ett år som finns svartare än svart och det är ju rocken. Hur blev du själv intresserad av rock? Det har jag väl varit ena sen slutet på 80-talet. 87 faktiskt, när Whitesnake kom ut med sin platta. Så det var de som inspirerade dig? Absolut. Kvinnor inom rocken är kanske inte så vanligt, men här har vi dock en kvinna. Och vad är hon klädd i? Hon är klädd i en fake Piton skinnjacka med massa nitar, det är nästan på 1000 nitar på den. Och så har hon en svart skinnkorsett också med massa nitar. Så nitar, det hänger med fortfarande? Det är lite, det funkar än så länge, men det börjar avta en del. Så du får lite mer style på det. Vad är det som gör att nitarna inte är så populärt just nu? Det går ju i cykler, det har kommit in lite mode också i rockbranschen och... Det går cykler, det kommer ju säkert tillbaka snart igen alltså. Men är det här tuffa då som man får fram med, det här, med de här nitarna? Ja, det är väl tufft scenframträde och det ska ju blinka och synas på scenen, det stora scener och allting. Och sen så framförallt de flesta rockare som jag har haft för mig att lära känna, det är ju innerst inne ömjuka snälla människor, så att det är bara lite tufft på utsidan. Här borta har vi också en... docka här. Vad är det vi ser här för något? Det är ett Astor som jag håller på till keyboardisten i Europe, Mick Michaeli. Så den ska levereras innan de är på sin turné i Mexiko. Så det är under uppbyggnad. Okej, okay, hur är han klädd? Detta är i mörk lila mocka med svarta skinnarmar och mycket brodyr som jag själv designat fram. Halvlång rock kan man säga. Att designa rockkläder idag då, hur är det? Ja, det är helt underbart, jag tycker det är jätteroligt. Det är en tuff marknad, men vi har förmånen nu för att jobba med många artister över hela världen. Så vi är i stort sett lite efterfrågade och det underlättar en hel del att få lov att jobba med sin rum. Känns det hedersamt att vara från Malmö och eftertraktad? Ja, absolut. Vi hade faktiskt Gus G då, som är gitarrist med Ozzy Osbourne och även sitt eget By Firewind. Och blev fotograferad i våra kläder och vi ska ha ett samarbete till hans nya egen skiva som släpps snart och även hans DVD som ska, eller vad jag säger, hans film som ska spelas in för att släppa detta. Så att ni är med lite grann överallt då? Det tycker vi, även i Tyskland och med Scorpions och ja, det fungerar. Vad säger du då när han kommer in till er då? Är det att jag vill ha något tufft och fräckt? Vi träffas ju på mässor och hemma hos folk och allting och vi pratar och så säger de att nu ska vi på turné nästa år och vi ska göra en ny skiva, kan du komma med någonting? Och det är ju många som ger oss fria händer och skapar vad vi själv tror skulle passa och ibland får vi kanske bara en färg, du vill ha någonting i den färgen, kan du göra någonting i det? Och vissa har väldigt specifika idéer som vi tar till oss och försöker utveckla och se vad vi kan göra av det och oftast blir folk väldigt nöjda. Hur ser du på kläderna framöver då? Är det fortsatt skinn och nitar som håller sig starkt eller är det något annat som är på gång? Typ det vi har till Mick Michaeli här, det är ju det som är på gång, känner vi. Det är lite mer 1700-tals stuk som vi rockar upp och blandar med 80-tal och
nutid. Så rockkläderna, de kommer fortfarande att vara lika populära då som nu? Absolut, rockmusiken kommer ju alltid vara populär och då behövs ju kläderna till det. Och det blir också, även bland gemene man så finns det ju ett rockmode som lever i bakgrunden. Kan du utveckla det? Ja, om man ser utanför musikbranschen då, så finns det ju ett mode. För 2 år sedan var det ju jätte, då skulle alla de stora modehusen komma med rockkläder och så. Och det går väl ner lite nu, men det finns ju hela tiden att koka i botten i många kläder från den tuffa attityden. Kvinnliga rockartister då är kanske inte det allra vanligaste, men de är på grej de också. Får ni någon beställning just till kvinnliga rockar? Vi håller på nu och plockar fram lite till Lita Ford då, från gamla Black Heart. Och även i Sverige har vi ett band som heter Chris Sverige Barbara som är bara tjejer som turnerar i USA i år. Och de jobbar vi också med och plockar fram kläder till. Så att, och det tycker jag bara är roligt att det finns duktiga tjejer som lirar också. Jättefint, Ken. Vi tackar för posten och önskar en fortsatt trevlig dag. Tack ska du ha. Ja, rockkläder alltså. Ja, själv har jag inte på mig något svart. Ja, möjligtvis skulle vara mina byxor då i så fall som är svarta här. Men det är väl det enda som är utnämner mig då. Ja, nita och lära alltså. Vi får se vad vi hittar nästa här på rockmässan som alltså går av stapeln här på Baltiska hallen i Malmö.